Hej, välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi ta ordning på min runda rabatt här. Äntligen ska jag ta mig tid att göra det. Som ni kan se här så är det en riktig kulle. Vi ser det. Jag ska bara vända på kameran först. Så att det är en ganska hög kulle. Och när det regnar så åker allt ner i den här vallgraven här. Jag blir galen. Så idag så ska jag äntligen ta och gräva ut den här rabatten och komma på en liten smart lösning eller design på den. Det ser ut som en tårta kan man säga. Svårt att förklara kanske, men den här kortenstålsrabattkanten som är här, den ska jag använda och dra den runt hela i, jag vet inte, några varv, så får vi se. Så blir det, skapa det som våningar hade jag tänkt. Så det ska jag göra idag, så ni får följa med mig och se hur jag skapar min nya rabatt. Första vi ska göra nu är att mäta ut hur många våningar jag vill ha här. Jag tycker det är lättast att använda sånt här. Så mäter jag ut från mitten här och ut hit hur många våningar jag vill ha. Och den är 80 från pelaren här ut till hit där jag vill att den första rabattkanten ska vara här. Jag tror att jag vill ha 25 vill jag ha mellan varje. Jag får se lite vad det blir. Det kan bli allt mellan 3 och 4 eller 2 våningar. Nu ska jag ta och testa och klippa av den med plåtsaxen. Jag vet inte om det kommer fungera. Annars får vi ta vinkelslip och det vill jag helst inte för jag är inte så jätteförtjust i den. Så vi testar den här först. Och det gick jättebra. Vilken tur. Jag har ingen lust att använda vinkelslipen faktiskt. Så. Det gick jättebra. Nu ska vi bara forma den så att den blir rund och fin här. Jag slår ner den med en gummiklubba. Nu tar vi jämnar ut den översta våningen här. Nu ska vi se om den översta våningen är i våg, så jag ska gå och hämta ett vattenpass och mäta av. Kanske behöver slå ner kanten lite mer, vi får se. Enklaste väg är om man har sådär lite större vattenpass, för då kan man bara lägga det så här och se direkt. Och då ser jag att jag behöver slå ner det lite grann. Ska ner lite här. Oops. Nu ser jag att det är bra där. Går vi vidare till nästa sida. Nu är det en våg överallt. Nu ska jag bara ta och jämna till det lite. Det här var inte riktigt min grej. Mäta behöver jag göra nu. Jag brukar bara höfta lite grann, men här var jag tvungen att få en rund cirkel, annars ser det konstigt ut. Och jag gillar inte riktigt att hålla på och mäta och sånt, men jag måste nog göra det den här gången tyvärr. Så nu så ska vi ta upp rabattkanten igen och så lägga om den igen. Ibland är det mer arbete än vad man hade tänkt sig. Jag tänkte att det här går för en timme kanske. Jag gör det inte alltid. Jag gjorde det inte den här gången kan jag säga. Ja, kanske lär jag mig någon gång eller inte.
Nu äntligen är den rak och rund. Då tar vi nästa våning också. Samma sätt. Men då ska jag inte glömma den här gången. Valde jag att jämna ut här med gräsmattan här, och så har vi 2 våningar här. Så jag tror att jag ska ta och sätta en kantstål runt här så att det blir som lättare att klippa gräset sen med trimman, och sen så sår jag gräs på det som blir över här. Så hoppar vi över den här vallgraven som var, för när det regnade så bara vattnet rann ner där hela tiden och det såg inte så himla fint ut, så att jag kör på detta tror jag. Det är bara att testa, blir det inte bra så är det bara att göra om det. Så nu har jag markerat ut vad jag vill att kanten ska vara, så nu gör vi likadant med den sista våningen också. Nu är den 3:e ringen nere här, och jag tänker att jag ska slå ner den lite grann bara så att plåten är en bit ovanför gräset ändå. Så ska jag fylla på med jord här och i här, så det är dags att plantera sen, äntligen. Håller jag på att lägga på lite barkmull uppe på här, så att jag ska hålla fukten lite bättre. Och det ser lite snyggare ut också. Och innan dess har jag blandat i lite koskit som jag har blandat den gamla jorden med. För det var ju himla tråkig sandjord som var här innan. Så nu börjar den att se fin ut. Jag delar runden igen. Så nu börjar det närma sig plantering. Att jag ändrar jorden här nere, det är för att den var himla tråkig. Det var sandjord, det var liksom knappt någon näring alls överhuvudtaget. Och det kanske är bra för vissa växter och så, men de jag ska ha vill ha lite näring i alla fall. Så att jag blandar upp det så att det blir lite bättre jord åtminstone. Så att nu ska vi ta och hämta växterna, så tar vi planterar. Då var det dags att plantera. Jag har lite olika växter här som jag har drivit upp från frö. Här har vi en murbynka. Kan jag ta och visa en bild på hur de ser ut här i hörnet här, så får du se. Det här är murbynka. Jättefina är de. Och det här är ett sommarljus. Också väldigt fina, de blir lite högre och lite lite vild så här. Och det här är sömntuta. De blir lite vilda de också, de är lite så här yviga och så. Jättefina är de. Och så har vi daggsalvia, blåa spiror, lite högre. Jättefin också. Så nu ska vi ta och placera ut dem på ett bra avstånd här, så det kommer förhoppningsvis bli en riktigt bra och fin plantering. Nu kör vi! Nu ska jag ta och lägga på lite toppgräs runt om här i kanten här. Där ni ser att det är som inget gräs här. Så jag ska ta och lägga lite toppgräs, och sen ska jag strö på lite gräsfrön också. Nu kör vi! Nu ska jag väldigt enkelt för mig. Jag ska ta och koppla in det här bevattningssystemet här också. Och just på den här bevattningssystemet så har jag små sprinklers som står rakt upp så här på olika ställen runt om i rabatten, som kommer att hålla både rabatten och gräset här som jag kommer så här fuktigt. Kommer jag köra den här 1 eller 2 gånger om dagen för att hålla det fuktigt, så blir nog de glada, hoppas jag. Lägger vi den.
Nu har jag testat så att bevattningen fungerar. Och våra sprinkler här som snurrar, som var 1, 2, 3 här, de fungerar görbra. Och mulchen här gör så att slangen försvinner liksom i rabatten här, så att man ser egentligen inte att den finns där. Och den här har jag haft här nu i en vecka och testat så att allting fungerar. Och jag har vattnat varje dag har jag gjort faktiskt, när det varit torrt, när det inte har regnat då. Så att det har börjat växa på här, så förhoppningsvis så får vi en fin tårtplantering här om några veckor. Jag är inte säker på det, för jag startade ganska sent. Men om inte annat så vet jag vad som kommer funka till nästa år. Jag tror att det kommer bli riktigt bra. Så att så här fin kallar jag min lilla tårtplantering. Vissa av plantorna har växt till sig ganska bra, som den här sommarljuset har blivit ganska bra. Medan mjurbinkan, den har väl fått lite stryk av solen. Jag vet inte om Micke kan komma hit och visa. Den har fått lite röda blad här, om ni kan se. Och det är det att den har tagit lite illa vid sig av solen. Men den kommer rätta till sig, för ni ser nytillväxten här är grön. Så att jag är inte orolig ett dugg. Men om ni ser här så är det en liten buse här. Den ska absolut inte vara i min rabatt. Det är ju ett stort problem, så den kommer äta upp mina frösådder här. Och det gillar jag verkligen inte. Så att jag får ta och ställa ut lite ölfällor här igen. Jag har den där, men tydligen så räcker inte det. Och har ni inte sett den videon när jag tar i hand om det här problemet med mördarsniglar i vår trädgård, så kan ni ta och titta på den videon där uppe nu. Och om ni gillade den här videon så får ni gärna ta och prenumerera på vår kanal, så ni inte missar nästa veckas video eller de videorna framöver här. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen och ha en fortsatt fin dag. Hejdå!